Hejsan, ni ser en videoklipp var detta det första ska ta upp en företeelse som heter New Public Management och hur den här företeelsen underminerar den offentliga sektorn och inte minst högskolan där jag själv verkar som filosofiprofessor. Istället för New Public Management kommer jag ofta att använda förkortningen NPM. Mina centrala teser är att för det första en radikal form av NPM är en realitet i Sverige idag. Och för andra att den här formen av NPM har införts lite i skymundan och på ett som jag tycker anmärkningsvärt och förtroendeskadande sätt. Och sen har jag också en mer positiv nyhet, nämligen att det centrala argumentet för NPM, om man tittar närmare på det, inte alls är tvingande utan bygger på ett tankefel helt enkelt. Jag ska också föreslå några sätt att effektivt motarbeta och motverka NPM. Bland annat en metod som Academic Rights Watch har valt att tillämpa. Academic Rights Watch är en stiftelse som jag driver gemensamt med andra akademiker vid universiteten i Göteborg, Lund, Uppsala och Umeå. Och vars uppgift är att bevaka den akademiska friheten i Sverige. Det gör vi främst genom att dokumentera överträdelser av lärares och forskares rättigheter på vår webbplats. Ibland använder jag förkortningen ARV istället för Academic Rights Watch. Man kan se de här videosnuttarna som en bakgrund till alla överträdelser av akademiska rättigheter som ARV har kunnat dokumentera. Och vi är väl uppe i ett par hundra nu, lite beroende på hur man räknar. Och det finns anledning att tro att vi bara ser toppen av isberget. Utan den bakgrund som ges här förefaller överträdelserna nästan obegripliga. Nästan så att man inte tror att det kan vara sant. Men mot bakgrunden framstår de förhoppningsvis som fullt förklarliga, till och med förutsägbara. Något som man hade förväntat sig. Den som vill läsa den text som ligger till grund för videoklippen hittar den på ARVs hemsida med referenser och allt. Så min uppläggning kommer att vara följande. Att jag börjar med den här inledningen och sen kommer jag att prata om New Public Management och själva begreppet New Public Management. Sen övergår jag till att diskutera lite vad som skiljer det offentliga från det privata. Jag går vidare och pratar om hur Sverige införde New Public Management. Ska jag argumentera mot alla odds. Men man kan ju fråga sig om vi inte har granskningsmyndigheter som ska fånga upp de här problemen. Och det är något som jag tar upp där i den femte delen här. Och sen övergår jag till att identifiera då det grundläggande tankefelet bakom NPM. Och slutligen vad man kan göra åt det här. Och allra sist så ska jag sammanfatta och dra några slutsatser från den här diskussionen.